Jag heter Anna. Och jag heter Alle. Och vi jobbar med Sex för alla. Och idag ska vi prata om relationer. Och det finns ganska många olika sorters relationer. Det finns till exempel familjerelationer. Det kan vara med syskon eller med föräldrar eller någon kusin. Sen så finns det vänskapsrelationer som kan vara med kompisar eller någon man kanske går i samma klass som. Och sen så finns det relationer kopplade till kärlek och sex. Och det är sådana relationer som vi ska fokusera på idag. Vad finns det för sådana relationer? Men då kan man till exempel vara ihop. Så att det är någon som man är kär i och kanske lever med till och med. Då kan man vara monogam, alltså att man är bara 2 personer som är ihop. Man kan också vara poly, det betyder att man har relationer med flera personer. Och man kan också ha en öppen relation, det betyder att man är ihop med en person men man får lov att dejta eller ligga med andra personer. Och man kan också ha ett one night stand eller en KK-relation. Och ett one night stand är någon som man träffar en gång och har sex med. Medan en KK, det står för knullkompis. Det brukar vara någon som man träffar flera gånger och som man kanske känner lite bättre än vad man känner ett one night stand. Men som man ändå inte är ihop med. Nej, precis. När man är ihop med någon så är man ofta kär i den personen. Men om man nu vill bli kär i någon, hur kan man då träffa någon annan? Det finns ju egentligen inte ett enkelt svar på den frågan. Men man kanske kan träffa någon genom gemensamma kompisar. Eller på jobbet. Eller på en aktivitet som på stranden eller på disco eller på någon träningsgrej kanske. Vad tänker du själv? Ja, och sen tänker jag också att så här, datingappar eller olika sidor för dating också finns om man vill träffa någon. Där är det kanske lite tydligare att man vill ha någon form av sex- eller kärleksrelation på ett sätt som det kanske inte är på samma sätt om man träffar någon men på jobbet eller på disco. Och om man träffar någon, en ny kompis eller en ny kollega eller någon som man bara träffar ute på kanske ett disco eller så, som man känner sig intresserad av. Så det kan ju vara lite svårt och lite läskigt att berätta att man tycker att någon är snygg eller sexig eller verkar intressant. Så hur skulle du säga? Vad skulle du börja med? Jag tänker kanske att det enklaste är att flirta i början. Och kanske inte gå fram och direkt ställa frågor typ vill du bli ihop med mig? Utan man kanske ska börja lite grann med utbyta lite blickar kanske, se om man får gensvar. Och kanske testa att ge en komplimang. Vad skulle det kunna vara? Men kanske, du verkar jättetrevlig eller gud vilka fina kläder du har på dig. Mm. Och sen så kanske man därifrån kan börja ta små steg framåt lite beroende på hur den andra personen svarar. Man kan ju också försöka se om man har några gemensamma intressen. Som om man typ möter någon när man är ute och går med sin hund och den andra också har en hund, så är det lätt att kunna prata om det liksom. Men Anna, om man då tänker att man redan har konstaterat att man har gemensamma intressen, det verkar som att man också är intresserad av varandra, saker verkar vara på gång. Hur kan man liksom se till att det faktiskt blir någonting mer av det? Kanske bjuda över den för att hänga en kväll. Fråga om man vill äta middag ihop. Eller kanske, jag vill jättegärna se den här filmen, kan vi inte gå på bio? Bra tips.